vi här på Russell Square här i Camden. Och vart än man går i London så finns det små parker och intressanta byggnader att titta på. Det som gör London så speciellt är att det skiljer sig från andra storstäder på kontinenten. Till exempel telefonkioskerna, taxibilarna, brevlådorna. Man kör på vänster sida av vägen. Allt sånt där gör att det blir lite extra speciellt att komma till England och London. Och eftersom man har spatserat ett tag på Londons gator så kanske man blir hungrig. Jag har köpt en sån här falafelpita på en närbutik. Fick betala 2 pund drygt. London sägs vara en dyr stad. Men det här var inte allt för dyrt. Ja, det verkar som sopgubbarna här i London strejkar. Det är mycket sopor som står kvar ute på gatan. Efter att ha vandrat omkring på en del smågator så har jag kommit till Westminster och Trafalgar Square som är ett stort torg här mitt i London. Det är uppkallat efter slaget vid Trafalgar. Jag tror det var någon gång på 1800-talet ett sjöslag vid Trafalgar då som leddes av admiral Nelson. Engelsmännen vann slaget och Nelson hyllades. Han finns på en staty här. Någonstans, här uppe. Piccadilly Circus är ett måste vid Londonbesöket. Piccadilly Circus har ingenting med cirkus att göra utan härstammar från latinets ord för cirkel, nämligen cirkus. Tunnelbana från Piccadilly Circus till Tower Hill för att kolla på den gamla borgen Towern. Byggnaden har 22 torn och är omgiven av en vallgrav. Tower Bridge, som är en klaffbro, den var från början ångdriven. Ja, London var ju från början en romersk stad, då hette den Londonium. Romarna byggde befästningar, vägar, tempel och villor. Av någon anledning så känns det som jag står på Västerbron i Stockholm och blickar ut över Mälaren. Men det här är ju Themsen och jag är i London. Vänder man sig häråt så ser man direkt att det inte är Stockholm utan en mycket, mycket, mycket större stad. Går man över bron söderut så kommer man till ett område som heter Southwark.
Tower Bridge.